Det är Erik, Meta Solutions här. Vi är nu på Internetstiftelsens nya lokaler, Go2Ten. 8 juni är vi här igen. Då kör vi en praktisk utbildning på öppna data. Editering, publicering, kokbok. Ni är hjärtligt välkomna då. Vad kommer dagen att omfatta? Den kommer att omfatta introduktion och guider till hur man kommer igång med publicering, metadatastrategier, hur man registrerar sin organisation för publicering. Ganska praktiskt och portion med teori, och så varvar vi de två. Vem är den här dagen för? Verksamhetsutvecklare, IT-strateger, de personer som sitter på en myndighet eller en kommun och arbetar med öppna data som fråga. Hur långt ska man ha kommit i sitt arbete med öppna data för att den här dagen ska vara lagom och bra? Ja, man bör väl ha haft frågan upp och tänkt på den och kanske börja närma sig de praktiska utmaningarna. Men förkunskapskraven är inte höga.